Vi hyllade Thomas Urberg som champion förra året, körsens champion, och nu är han igång och vinner igen, och nu vinner han med Stensson. Grattis! Tack så mycket! Nu fick Stensson vinna igen. Ja, det fick han. Det var ett tag sedan, men det var skönt. Vad säger du om loppet? Nej, men han kändes fin, och sen blev det väldigt hård körning runt sista sväng, och Preben hade lite grepp på mig, men jag tror nog att jag hade kunnat kontra tillbaka en del, för att han håller alltid farten bra, och det gick väldigt fort runt sista sväng, så, men däremot var jag ju livrädd att det skulle komma någon annan. Så, men det, jag är glad att han vann. Var det perfekta förutsättningar för honom det här, eller? Ja, ledningen är det. Vissa dagar är han lite... Så egentligen är han nog lite bättre när han får häst att gå på, för då är han mer fokuserad. Så, men han gör det bra. Han är miljonär nu också, så att vi är nöjda med honom. Han får ju visa ännu mer vinterform här nu framöver. Absolut. Jag tror inte han har varit igång någon vinter innan, så det är hög tid nu. Matchpoint Pellini, hur går det med honom? Det är ju inte många kvar att slå där snart i det loppet. Nej, han har ju fått ett mycket bättre läge, så det lutar väl att jag är lite mer offensiv från början. Vi får se. Grattis där. Tack så mycket. Thomas Urberg inleder kvällens V64. Han gör det med Stensson.